välkomna till det stora chipstestet! Så häng med i Drakenstaden. Hörrni, om ni undrar varför jag har en så ful mask, så är det för att jag kommer ha en sån här mask senare. Men det är även så att de här maskarna är i framtiden. Eller den kom på mig. Ja, just nu. Och den som jag kommer få lite senare kommer komma på försäljning. Men nu så sätter vi igång det stora chipstestet! Hey, yo! Let's go! Och det första testet vi ska sätta i våran små munnen är ju ändå originalet. Pringles original. Original. Inte suktig. Och som ni ser har jag en ny liten bakgrund. Ja, väldigt snygg. Lite hylla. Lite Baby Yoda om du flyttar på det. Ja. Kan man se Baby Yoda där? Nu är det fin. Okej, vi tar och smakar den här i våra små munnar. Det är ju ändå originalet. Det är en liten spelkontroll! Alltså, de här är ju väldigt goda. Den är mycket godare än vad jag minns att den var. Vi tar jag knockade. Vi tar ett chips och lägger den på ettan. Det här är ettan. Det är den sista och den minsta är trean. Och den andra är tvåan. Jag skulle kunna smaka det. Kanske kan flytta in lite mer. Tekniska problem. Tekniska problem. Ah, ja, nästa chips som vi ska... Alltså den där är så rolig. Men alltså det... Det där är alltså tvåan. Och sen så går vi över till lite matrecessionen när man är lite sugen på lite dillchips. En favorit. Ja, det är ju en favorit i repris liksom. Det är dillchips. Och det jag ska bara visa. Där är pallen. Där är dillchipsen. Ja, här är dillchipsen. Och det är ju också av Estrella. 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 Och någonting väldigt känt. Estrella-riket. Där såg man typ lite annat. Ja. Vi tar en liten... Det är nog... Det är därför jag har luvan. Ja. Vad gör man då? Säg något. Lilla han. En. Gott. Ja. Inte god jag på just. Nej. Nej, nej, nej. Det kommer två. Ja, två. Den är väldigt god. Ja, du. Pringles. Alltså, man skulle inte kunna äta den på buffé då. Ja, det skulle man ju absolut kunna. Jag kan inte ha. Ja, nästa. Det här är ett chips man kan bli... När man börjar äta det chipset, då blir man ju bara... Ja, men, ja, ja. Ja. Så kolla, varje gång jag äter upp en sån här, eller typ tre, då blir jag... Då, jag vill då kan du skynda dig och hämta chipsen. Det var 1 biljon triljoner timmar sedan jag åt fredagschips. Men äter de? Alltså, vad kan hända? Förlåt! Mer chips! Mer chips! Vad kommer det för fall? Vad kommer det för fall? Mer! Trea, två och tvåa, vart är var henne? Vart är henne? Hur långt tyckte du den var? 0 av 10! Var den äcklig? Nej. Varför kommer den på nolla då? 0 av 10! Vilken plats kommer den på? Nästa chef! Okej. Det verkar som att det har blivit lite beroende nej, av chips nej, nu. Nej, nej. Ska vi vänta 1 miljard timmar till? Nej. Jo. Nej. Okej. Hej. Okej, men då går vi då och väntar så länge. Vi ses snart. Vi ska bara gå och vänta i några timmar. Hej, du kan sova så länge. Jag är Peppa Pig! Okej! Så många timmar senare så är det nästa chip som vi ska smaka i våra små munnar. Hej, du blir inte beroende nu igen. Nej. För då slutar det inte roligt, minns du? Woohoo! Nästa chip! Räkfilt och röv! Av Estrella.
Esterella, ulala. Esterella, Esterella, ulala. Vet du vad? Var kom den här? Jag vet inte. Tre. Esterella, ulala. Den här är skitgod. Den här är inte äcklig av någonstans, okej? Okay? Ja, det är bra. God. Ja, jag tappade chipset. Var är chipset? Oh, ja, Anna, vi tappade chipset. En god bön, men. Ja, och den. Men inte godare än punjan. Den, där. Okej, okay, hörni, bara för att den där lilla saltade potatischipsen åker ut, så... Ja, Johnny, Johnny! Ja. Den här är ju lätt... lätt. Eftersom den blev jag, så kommer Thanos. Och döda den. Lodi, tre Eriksson! Shrek! Lo, det här är Shrek. Okej. Okay. Ja, förresten, skriv. Jag kommer ta någon lite i min nya bakgrund. Det gör jag i alla fall. Nu hämtar vi en ganska, eller en svensk klassiker faktiskt. Och det är såklart våra kära. Lo, vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Det gick sönder lite! Nej! Vad ska vi göra? Vi ringer doktor. Doktorerna, vi kan rädda Lily. Doktor! Är du knippad? Det kommer vi. Okej. Okay. Oh my god, titta mina ögon, det kommer de! Nu kör vi. Vadå, är det där verkligen en chip? Nej, fast det kanske det är gjort av Estrella. Och OLV. OLW. Och allting som gjort av det är ju en chip. Och... Men goda. Men det fanns lite mellan tänderna. Ja. Men alltså en grej. Varför gör de ingen majskaka eller vad det heter med ostbågsmak? Mm. Alltså typ man sätter ihop massa ostbågar och typ det där låter för jävligt äckligt. Ja. Men alltså jag tycker det är en bra ställning så. Då har vi kommit med finalen. Men ser vi finalen? Du ska ut vilken som ska gå ut. Jag börjar med alla de här. Så vi ska ta fram alla chipsen. Och sen bara vi steker dem. Vänta nu till ut. Alltså jag vill bara säga det. Jag tycker inte att ostbågar åker ut. Det tycker jag. Nej, då tänker jag. Då måste jag. Hej då, ostbågar. Du är god, men inte tillräckligt jämfört med de här. Okej, nu ska vi ta och smaka alla små chips. Finalen ska vi smaka alla chips. Nej, vi ska smaka alla chips igen. Och se vilka som åker ut. Och sen de tre som är kvar, de är ju. Nej, vi ska inte smaka dem nu, utan det är finalen vi ska smaka. Nej. Okej, nu ska vi smaka de här våra små munnar. Nu fick du så. Jag vill ha det lilla. Den är god, men lite tråkig liksom. Nu tar vi ett Pringles. Ja. Den här är så god. Fast nu. Alltså. Inte jättegod. Ja. Okej. Jag struntar i ljudet. Nu ska vi köpa dillchipsen. Man får prata i bakgrunden. Ja. Den var god. God. Då kan jag komma och stänga dörren. Vi har då tillbaka på nyhetsmorgon. Alla är goda, men det finns en som åker ut just nu. Och nu gräddfil och lök.
Grattis alla! Potatischips åker ut. Ja. Hejdå. Och nu är det vilken som åker ut av de här tre i final. Pringles. Woohoo! Oh, jävlar. Oh, Pringles. Mm. Alltså. Ah, min hand. Du är inte alls mig. Mm. Ja. Fast. Jag åt upp nu på dem lite. Nästa bild. Alltså jag vill inte äta mer chips. Okej. Tog du dig? Okej. Och snart här. Jag får grönt till. Och. Ja men. Som jag tycker. Ja. Men så är det med de här. Bort med tean. Jag vet. Jag måste smaka den med en sista gång. Och sen måste vi... Jag lägger den i packningen då. Det finns ju bara en vinnare. Ja. Till den bara... Ja, och den är jag. Där. Det är den stora. Och vi står mellan den. Och den. De här två. Och jag tycker ju för ändå vinnaren är jag. Jag tycker att den här åker till soptunnan och Pringles är vinnaren! Oh. Kan vi ha smoothie av Pringles? Det smakar.